Nu är ju Måns och hämtar en fantastisk parmaskinka. Och jag tänkte att jag skulle göra som en liten förrätt med en sallad till parmaskinkan. Så jag behöver köpa kikärtor, selleri, äpple och en riktigt god parmesan. Så vi går in här. Allora, io volevo fare una insalata col prosciutto con una insalata sopra con un buon parmigiano. Magari un parmigiano buono ce l'ha. Grazie, arrivederci. Grazie, grazie mille. Det här är alltså la torta fritta som är en specialitet här ifrån Parma. Det är ett friterat bröd som man äter tillsammans med olika typer av skinka, till exempel parmaskinka. Mm. Välkommen Måns, vi står faktiskt på mina svärföräldrars balkong. Trevligt. I Italien. Och här ska vi laga lite mat tillsammans. För jag har med mig lite prosciutto i Parma. Direkt från Parma-skinksfabriken som vi har varit på. För jag tänkte att vi skulle göra en god sallad med selleri, kikärtor, äpplen och så tänker jag att vi ska använda blasten på blekselleri. Har du någon koll på varför italienarna är så duktiga på charkuterier? Det här är ju ett sätt att lagra maten så den ska kunna hålla sig länge. Och man har ju lagrat charkuterier i Italien långt bak till romartiden. Så att så här, just det enkla i att kunna servera charkuterier. Men precis, bara att plocka fram lite goda grejer på bordet. Före måltiden eller som en egen mat? Ja, precis. Titta. Titta vad fint. Och lite mer olja kan man alltid ha. Så, då har vi komponerat en härlig lunchsallad. Vilken kombination. Det söta, syrliga från äpplet och citronen. Med nötiga från kikärtorna. Som matchar nötigheten i skinkan. Vilket fantastiskt sätt att få avnjuta den här parmaskinkan på en balkong i Italien. Det kan inte bli bättre. I trevligt sällskap. Ja.